Får fråga en sak? Har ni provat att äta kokosboll i mikro förut? Nej. Ska vi? Ja. Ja. Varför? Nej, men det är det goda som finns. Vad händer? Ni ska få se. Oj, den är nog. Ja, nu måste du ta den. Oj, Nej. Nej, det blev jättegott. Ja, visst blev det. Mm-hmm. Visst blev det riktigt gott. Visst. Det är klart att jag vet att man kanske inte ska äta kokosboll innan maten. Samtidigt som, om jag ska vara helt ärlig, så jag gör det ganska ofta. Och i och med att jag gör det ibland så tycker jag att man kan unna dem att göra det ibland. Och sen just att få ha den i mikron lite. Det blir extra kul. För då blir ju den här lilla som sagt väldigt stor. Och, men ändå inte så onytt eftersom den egentligen är så liten. Man lurar sig själv.